reducera nu hastigheten för att komma in framför oss med 180 km/h. Nu ser den andra så nu en liten prick försvinner under fartet speciellt för er för att visa fartanveloppen som det kallas, hur fartregistret ser ut som det här flygplanet kan flyga i. Och både hög och låg fart finns ju i en flyguppvisning, men aldrig samtidigt. Du menar alltså att den som är längst bort ska komma ikapp? Som jag inte ens ser. Det är ju omöjligt. Ja, han får gasa. Det vill se om vi ser någon. Han som kommer också. Som skjuter 27-28 skott per sekund. Precis. Där har vi inte så många bulor utan man måste alltså mycket mer. Thank you.
sista delen. Och nu ska jag säga att det här momentet är slut och Och då ska vi väl strax ha lite helikopter då? Precis. Nu har ju de här fallskärmsjägarna invisat det här målet för close airport-roten. Och nu kommer kavalleriet så att säga.